Uppgift nummer 5, så kan man göra på det här sättet då. Har vi där. Många elever gör så här. De dividerar först 10 och 5. De gör så här. 10 upphöjt till 2. Och sen 5 upphöjt till 2. Så dividerar de 10 och 5. Så får de 2. Och sen upphöjt till 2. Så får de 4. Jag vet inte hur det ser ut sådär. Men nej, det här är fel. Aldrig gör det. Prioriteringsregel säger så att vi måste börja med de exponenterna. Okej, så har vi 100. Och sen har vi 25. Är lika med 4. Som ni ser är det exakt samma svar där. Men den kommer inte funka på andra tal. Just nu det funkade med det här talet. Med att använda det här sättet att räkna. Men andra tal kanske som kommer att se sen kommer inte att funka om ni gör inte på det här sättet, alltså att räkna först exponenterna. Okej, okay. Nu är det 4 här.